Här vill han vara kvar. Rektorn skriver till familjen att Olof är en unikt begåvad student. Han erbjuds ett 4-årigt stipendium till Harvard. Men familjen säger nej. De vill att han ska komma hem. Men innan han måste resa hem vill han ha sett USA. I 3 månader lyfter han runt hela kontinenten. Jag lyftade väl 4000 mil för att se det amerikanska samhället inifrån och nerifrån. Det lärde jag mig kanske mer av än av böckerna. Det var en enorm upplevelse att komma ner i de djupa fattigområdena i södern. De svarta slumområdena, i städernas slumområden. Att sitta på barerna och drugstores och tala med människor om deras problem. Det är lika värdefullt som en teoretisk utbildning. Nu kommer han hem.